Elmer, ny matchdag. Leksand väntar, men vi börjar i förra veckans tre hemmamatcher, tre vinster, tre mål för dig. Hur var förra veckan att spela? Nej, men det var jätteroligt såklart. Med publiken tillbaka och allting. Så det var riktigt roliga matcher och bra tryck. Som sagt, tre mål för dig då. Du och Ryan ligger ju bakom många mål tillsammans. Hur är det att spela tillsammans med honom? Nej, men det är klart, det är jätteroligt. Han är extremt skicklig. Hittar många passningar och gör det liksom enkelt för mig i många lägen och kunna liksom trycka dit dem. Så det är jätteroligt. Leksand ikväll då. Ni har spelat mot dem rätt många gånger redan den här säsongen. Vad har ni sagt inför Leksand? Nej, men vi ska vara beredda på deras omställningar. De är ju, ligger ju lite på rullen nästan och är beredda att gå. Så om vi kan hålla våra anfall långa så tror jag att de kommer ha jobbigt. Ni åker på roadtrip. Vem brukar du dela rum med när ni åker iväg på sådana här resor? Jag och Karl Henningsson delar rum. Och hur är han som rumskompis? Nej, man är bra tycker jag. Det är lugnt liksom. Så jag tycker det trivs bra också. Vem av er är stökigast? Vi kanske är ganska jämna. Jag lägger lite kläder här och där, men vi håller det ganska rent ändå. Tack så mycket.